gå i skogen. Oj, vad duktigt, kissade. Vad duktigt. Kakirigit i skogen. Vad duktig, Luna är. Vad duktig du är. Kom så går vi. Luna och pappa går här. Ja. Mm. Kom, kom. Ja, där. Duktig, Wolfsy. Gå i skogen, riktigt. Luna går i skogen, riktigt. Härifrån nu. Kommer vi tillbaka till stigen då? Nu kommer vi tillbaka till stigen. Nu får vi gå hem. Duktig vovve. Vi är med Luna i skogen. Luna, papi. Kommer gå in det här.